Därför vägrar Anis visa upp flickvännen, det är rimligt. Anis Dondemina har sedan en tid tillbaka en ny flickvän. Dock vet vi inte vem det är. Nu berättar Anis om beslutet att hålla henne hemlig. Anis Dondemina, 30, har många roller med sig i sitt bagage. Förutom den musik han producerar och uppträder med. Däribland sina framträdanden i Melodifestivalen, så syns han i tv-rutan och hörs i radion som programledare, men artisten hinner även med spela in och lägga ut en del videos på sin YouTube-kanal. Därför syns inte Anis nya flickvän på hans sociala kanaler. Nyligen har Anis även hittat lyckan på kärleksfronten då han träffat sin nya flickvän. Vem den nya tjejen är mer härligt i dunkel. I en blogg på sin YouTube-kanal väljer Anis att svara på frågan varför han inte vill visa upp sin flickvän på sina sociala kanaler. En fråga som många av hans följare har ställt honom. Min tjej är inte offentlig. Hon har ingen avsikt att bli offentlig och hon tycker också det är läskigt att synas för 100.000-tals människor. Anis berättar vidare att han förstår hur hans flickvän har resonerat om beslutet att hålla sig utanför offentligheten. Jag fattar, därför har jag valt att inte visa upp henne, men jag vill visa att jag har tjej. För jag tycker det ändå är rimligt. Det är det enkla svaret på den fråga. Då kommer Anis att visa upp okända flickvännen. Även om Anis och hans flickvän håller en låg profil utåt tillsammans så tror Anis att något gång i framtiden kommer paret att synas ihop. Sedan förstår jag att förr eller senare kommer hon att synas med mig och det förstår hon också. Hon har ändå valt att bli ihop med en offentlig person, men tills vidare så är vi båda bekvämast med att vi håller det love key och bara är med varandra, säger han. Anis har tidigare delat med sig av bilder där bland annat från en romantisk resa han gjorde med sin flickvän. Där han la ut en bild var ute och promenerade, där man kunde se flickvännens fötter. Vi får se i framtiden om paret väljer att gå ut offentligt med sin relation.